Kom in, när ni står kvar, då tittar jag. Ja. Fotar du eller filmar du? Nu filmar jag. Ja. Inför utställningen med barn och föräldrar. Ja, vi filmat, vi har låt i nästa. Ja, bra. Ja. Nu börjar vi redan nu. Mm, det är perfekt. Det största vi har gjort. Det är superfina bilder överallt. Vernissage den 14 januari 2013. Idag har vi söndag. Vi kämpar hårt. Det blir en väldigt proffsig utställning det här. Nej, det är det bästa som har gjort, tror jag. Och det är en sån riktigt proffsig utställning, jag tycker så här jättekänd. Och så bara, varför måste sitta, jag har krav, det ska vara 15 gånger 15, så jag måste stämma exakt. De länge var så här laserstrykare, håller på att säga. Det var väl mycket. Laser-mätare. Hur kör vi också skulle?